Hej på er och välkomna tillbaka till min kanal. I dagens video blir det en haul. Eller en samlad shopping som mamma tyckte att jag skulle kalla det. För att alla kanske inte förstår vad en haul är. Så en samlad shopping ska vi säga. Jag har alltså varit i farten igen med min lilla sminkshopping. Och några grejer har jag också fått. Men jag berättar det under videons gång. Det har blivit en del shopping det senaste, så jag tänkte att jag visar upp det för er. Och sen kanske jag kan ha en liten no-buy-period, alltså att jag inte köper någonting under ett tag. Kan jag testa det och se hur det går. Eller så. Jag har 1, 2, 3, 4, 5 paket framför mig. Och det största och det med mest i är från Kaja. Sen har jag ett från L'Oreal, ett från Endora, ett från Kix och ett från Glass Gods. Och jag tänker att vi börjar med det från Glass Gods. Och därifrån har jag ju bara testat Incendio, Margaretas palett med Glass Gods och Vem, Sara Songbirds. Okej, vad bra du blev. Hallå! Sara Songbirds palett med Glass Gods. Men nu har de släppt vattenaktiverade eyeliners i massa olika fina färger. Och jag köpte 3 av dem. Det här ser ut som att det är samma färg, det är inte jag ska öppna och visa. Första är en kanonfin lila som heter Unapologetic. Alltså, jag är ju väldigt svag för lila just nu. Det här ljuslila pastelliga. Mm. Mycket trevligt. Så den fick det bli. Och sen köpte jag den även i färgen Courage som är en väldigt fin babyblå. Och sista färgen heter Ambitious och är en grön. Alltså hur coola, jag kommer kunna göra jättehäftiga sminkningar med den här. Jag är verkligen svintaggad på att få på de här på ögonen nu. Och i resten av ansiktet, för att jag har lite planer på vad jag skulle vilja använda dem till. Så det får ni hålla utkik på, det får ni hålla utkik efter på min Instagram, som heter det. Och om ni inte följer mig där redan, gör det. Nästa paket är från Eldora. Och det är ett märke som jag inte kände till tidigare, men jag följer en tjej på TikTok och Instagram. Som heter Embla. Hon är isländsk tjej som är jätteduktig på smink. Hon har ofta, hon gör ofta mycket så här teatraliska sminkningar och sånt som jag tycker är väldigt roligt. Och då har hon ett par fransar som är så fina. Och jag skrev och frågade henne var de kom från. Då svarade hon att de var från ett företag som heter Eldora. Så jag köpte hem 2 fransar från dem. Som jag tycker var lika de som hon har. De här kostade 100 kronor. Och tullen kostade 100 kronor, så att jag rekommenderar inte att beställa från den hemsidan. För att tullen kostade lika mycket som fransarna. Brexit! I love you! Men you live and you learn. Jag kommer inte köpa fler fransar där. Eller det kanske jag kommer, men inte just nu. Sen tänker jag att vi kan ta paketet från Kix. Och då beställde jag hem Clinique's senaste Even Better Serum Foundation med SPF 20 och jag tog den i färgen CN18 Cream Whip. Jag tror att den här färgen kommer bli ganska bra på mig. Det känns så. Och den här flaskan känns väldigt lyxig. Den här har jag sett jättemycket gott om på Instagram och kände väl mest att jag måste prova den här. Jag måste. Så då köpte jag den. Hos Kix. Och i samma veva fick jag även ett spontant infall och kände jag måste testa mer krämprodukter. Jag tror jag hade scrollat på TikTok för att det var så jag såg den här, vilket är NYX Born to Glow Concealer. Och ni ser ju att den här är ju alldeles för mörk för mig som concealer. Men krämbronser var det någon på TikTok som hade. Och då tänkte jag, vi testar. Så jag har köpt det. Och nu ska vi testa, inte just nu då, men i en annan video, ska vi testa krämbronser. Ja, och det ska bli väldigt kul. Det kan också bli katastrof, men vi får se. Jag vet inte alls om det här är rätt färg för mig, jag tog den i färgen mocka tror jag. Ja, jag har ju ingen aning då, för jag har ju liksom aldrig testat det här med krämbronser förut. Och det här är ju bara något slags lifehack som någon på TikTok har tipsat mig om, men ja. Så det blir väldigt kul att testa det. Och sen i nästa paket så har vi en vinst från en tävling som jag vann
på L'Oréals senaste digitala event. Och då vann jag en flytande highlighter och ett av deras Life's a Peach Rouge. Och flytande highlighten är i färgen 01 Sparkling Love. Och rouget är i färgen Peach Addict. Väldigt, väldigt fina. Så de här ska också bli kul att testa. Jag gillar ju när det är mycket glow och sånt. Och det får man med de där, vet du. Jag är rätt säker på det. Sen har vi sista paketet och största, tyngsta, dyraste. Och det är från Kaja. Jag har ju inte testat särskilt mycket från Kaja innan. Och ni frågar alltid mig vad jag tycker om Kaja. Och jag har aldrig några bra svar på det för att jag har liksom inte testat någonting. Så nu kände jag att det var dags när de släppte sin foundation och concealer. Så jag beställde hem nästan ett fullt ansikte och har gjort en sminkning med det som ni ser här. Som finns på kanalen redan. Eller jag vet inte om den här videon kommer upp före den andra eller inte. Men vi får... Ni kommer kunna se den. Antingen nu eller snart. De kommer så fort som möjligt efter varandra. Men då, så jag tänker att jag bara drar igenom lite snabbt vad jag köpte därifrån. Och så får ni jättegärna skriva om det är någonting som jag har missat som ni absolut vill att jag testar. För i så fall kan jag ju köpa det när jag inte är på min no-buy. Det är lite... Nej. Vad blev det från Kaja? Jo, det blev deras nya foundation i färgen 2N. Som ser ut så här. Väldigt lyxig flaska. Och den har pump, vilket jag tycker om. Sen köpte jag matchande concealer fast i färgen 2C. För att jag tänker att en kallare nyans nog drar lite mer åt det persikorosa hållet. Och då blir det bra under mina mörka hådor. Under ögonen. Så en sån fick det bli i 2C. Sen köpte jag deras highlighter och den här är i färgen Saint-Tropez. Alltså väldigt snygg förpackning tycker jag. Och så ser den ut så här inuti. Mycket fin. Och jag kan ju spoila lite grann och säga att ni behöver ju den här i era liv. Eller det kanske ni ser liksom. Jag ska i alla fall köpa resten av färgerna. När jag inte är på min no-buy. Hur länge ska jag hålla på med den här då? Ska jag hålla mig en månad från att köpa något? Nej, det kan jag inte. 2 veckor. 2 veckor! Inget smink. jag ska inte köpa smink på 2 veckor. Så gör vi. Nästa grej är en bronzer från Kaja också. Och det här är i färgen Gold Coast. Jag tyckte det var lite svårt att välja färger på nätet, men jag satt och googlade lite grann och hittade, och jag tror att den här är ganska bra. Hyfsat bra nyans för mig. Och en sån bronzer som man får bygga upp, vilket jag tycker om. Det är trevligt. Istället för att man bara får ett streck så blir det... Man kan välja själv hur man vill ha det. Highlighten och bronzern kom i ett kit tillsammans med rouget här. Som ser ut så. Och det här är i färgen... Pink Lemonade. Väldigt gullig färg. I samma paket som bronzer, rouge och highlight kom deras setting spray i That Dewy Look. Som jag har testat i videon givetvis och tyckte om. Och så här ser den ut. Det är väldigt snygga förpackningar, det måste jag ändå ge dem. Sen att det kan kännas lite plastigt vissa, absolut, men vilket sminkmärke gör inte det liksom. De måste ju dra in på kostnaderna någonstans, tänker jag. Efter det bestämde jag mig för att köpa Bibs Boom Boom Lashes mascara. Den är väl det av allt som känns mest plastigt tycker jag. Alltså den här känns riktigt billig i förpackningen. Men mina bronzar blev väldigt fina och ja. Jag köpte den, helt enkelt. Sen köpte jag också ett brynkit. Och där ingick deras Precision Brows och en bryngelé. Jag tog Precision Brows i färgen Medium Brown. Som var en väldigt bra färg för mig. Jag brukar vara Medium Brown eller Ash Brown oftast. Så det är lite referens. Men så här ser den ut och det är en sån här med spoler där. Och så har man en sån som man skruvar upp här.
Mycket bra. I bryngelén valde jag den som var utan färg. Den finns i färg också, men jag tog den utan färg för att det tycker jag bäst om. Sista grejen. Nej, jag skojar. Näst sista grejen var ett läppglans. Och det här är i färgen Golden Gloss. Som ser ut så här. Nu kommer sista grejen. Eller? Ja, ja. Jag köpte också hem Kajas ögonskuggspalett. Och det här är den första. Jag tror att de har släppt en till sen den här första kom. Men det här är alltså originalpaletten. Jag tror, jag vet inte om den har ett namn. Men ja. Den köpte jag hem. Och det är den jag har på ögonen just nu. Och det var faktiskt allt. För den här halen. Och faktiskt allt. Ja, det var ju rätt mycket. Det ni önskar att se, det ordnar jag. Så det här är någon slags samhällstjänst. Kan man skylla på det? Nej, kan man inte. Jag har ett shoppingberoende, men det gör inget. Jag är hellre beroende av shopping än av heroin. Vad har ni köpt det senaste? Skriv jättegärna i kommentarerna. Eller skriv om det är någonting som ni vill att jag ska testa. Om det är något speciellt ni vill se en video på. Alla Kaja-grejer kommer ju redan i en video som antingen finns uppe eller kommer snart. Men om det är något annat ni vill se mig använda på, antingen på Instagram i Reels eller på YouTube här. Glöm inte att trycka tummen upp om ni har tyckt om det här klippet. Om ni har tyckt om den här videon. Lämna jättegärna en kommentar och prenumerera såklart på kanalen så kan vi ses fler gånger. Det var faktiskt allt för idag och jag tänker att vi säger hejdå för idag helt enkelt. Vi ses igen i nästa video. Puss på er! Hejdå!